Ja, hej och välkommen. Vi visar Lantex sortiment här och särskilt då en switch ur sortimentet som håller IP67. Som du ser så har vi vatten, det bubblar lite luft här. Och den har stått så här nu i flera dagar över mässan och funkar riktigt bra. I grund och botten så handlar det här om att switchen ska kunna användas i till exempel infrastrukturmiljö där det kan hända att den blir dränkt i vatten. Vi har också då en form av ring som vi har byggt upp här och vi kan visa det då genom att du går in i switcharnas konfigurationsprogram och så ser du helt enkelt vilka portar som är i bruk. Och det här är inte begränsat på något sätt, du kan alltså ha ett stort antal switchar i det här nätet. Och här ser vi då, just nu är den här porten svart. Följ med här nere nu på den där. Nu sluter vi ringen. Och då fick vi grönt och vi fick ett meddelande om att nu har det hänt någonting. Och det här meddelandet kan man också se till då att det går ut via ett mail eller liknande. Och det finns då även på olika sätt IO-portar i den dränkbara switchen som är här i mitten. De IO-portarna kan påverkas då om det händer någonting. Och här förlorade vi ju länken igen. Och då fick vi ett nytt meddelande, nu har det hänt någonting. Men tack vare ringtopologin så har vi i alla fall kommunikation ifrån den switchen till den bortre switchen. Jag sitter fast med datorn här på den där. Och så kopplar vi tillbaka och så är vi tillbaka igen. Tack så mycket.